1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 100, 101, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124,
勝ってるよ勝ってるよ Förintas på staten, släppte bomben och granaterna Utbyggas lilla by, man beräknar och beskriner dem på presskonferensen Gjorde tåret till en fas Någon hör han till förändelsen var stor total De sade både där en man och sjöga var med stil Han var kallad där han visst Öppet tog en massa stiv och 14 människors skyld Där han byttes mor och far Byttes fram till skogens bild och ringde din bastard Han frågade soldaten som i pärlar av blod Tolkar i det lilla som var svar och byggas bro Varför döda är ni alla här på sin fall Vänta, vänta, kram, kram. Jag måste ha en sån här och prata som annars kommer i. Först och främst.